Café? Det var jäkligt länge sedan som jag fick café i den här listan. Så det kommer nog bli fascinerande om inte annat. Alltså på riktigt, det var verkligen länge sedan som jag spelade den här kartan. Vi kör väl Fermite som vanligt då. Eller i och för sig, vi har en Hibana så vi kör nog Thatcher. Har vi en Hibana eller någon slags Heartbreacher så är Thatcher egentligen det bättre valet. Jag ska också faktiskt byta så att vi kör hans L85. Oh sweet, vi har två Heartbreachers. Deras väggar kommer att förgöras under våra sprängmedel. Det är i alla fall tanken. Fredag och Siege. Nu ska vi bara hitta energin och spela mer än några matcher. Just nu så ligger jag inte i världens bästa form för det. Eftersom jag åt tacos idag. Och tacos fredag och matkoma från helvetet. Holy shit, de är faktiskt högst upp. Vilket är jätteroligt eftersom vi har plockat med oss två Heartbreachers istället för glass. Vi har plockat med oss, får se det här, två Softbreachers, två Heartbreachers och en Disabler. Och de är på det absolut värst, alltså verkligen absolut det ställe som... The diffuser has been recovered. Proceed to bomb location and... Watch for peekers. Open window on ping. Swap in mags. Sledge fick honom. Sledge, my boy! Well done, Sledge. I'm going topside. Jag vill inte bli fast i trappan med diffusen. Dessutom kan jag alltid öppna... Och se om de är kloka. Nej, det verkar de inte vara. Oh fan! Jag fattar inte att jag kom undan med det där. Hur många har jag i mig egentligen? Det roliga var att jag tror inte Jäger förväntade sig att jag skulle ropa ner. Han kan inte ha väntat sig det. Never mind. Ah, fuck. Doc is in the main hall with the Christmas tree. Alltså herregud, den där dropdownen var bara pinsam. För jag avsåg ju inte att göra det. Utan jag avsåg egentligen bara att pika lite. För att kolla om det fanns någon jävel där. Kom igen, Ash. I am watching mining room through the room. Problemet är att de behöver... Kom igen, Ash. Lite mer åt... Fan! Går inte att komma undan att det här är lite mitt fel. We have been eliminated. Jag har sagt, jag tycker att det är mitt fel med tanke på att jag borde ha... dött någon annanstans, så jag drog in dem igen. Genom att dö där och tappa diffusen där, så drog jag in dem i en fight som
de egentligen inte borde ha utkämpat. Jag tror att jag väljer Valkyrie som defender här. Mute är visserligen stark, men när det kommer till vissa delar av kartan så föredrar jag faktiskt secure the area, keep the bombs protected. Så, vi ser till att ha lite kameror. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Har inte riktigt koll på vart jag borde barrikadera. Alltså de flesta ställen som går att barrikadera håller redan på att barrikaderas. Så, sista Black Eye är iväg. Bra, vi har inte världens mest synliga vy på taket där, men tillräckligt synlig för att det ska funka för oss. Vi har fyra olika sorters kameror. Vi har några indestructible, vi har yokai drones. Fermite is on the roof. He's coming down towards the stairway path. One guy in the other stairs. They got my roof camera. No. I pinged him. White right stairs, there. One on white stairs. Kill him, he's trying. He's aiming, yeah, nice. So what's this, I'm at we try to go around. Vigil försöker redan göra det. Nära, men det skjuter ingen av det. Dessvärre fick vi ingen med C4 heller. Det verkar vara lite... Dessvärre inte en easy clutch. Även fast jag är glad över att chatten har lite förtroende för mig som... Jag skulle säga att det här är en relativt jämn match. Det är bara det att vårt lag är inte tillräckligt samspelta för att vi ska... ...ta det hela vägen, utan vi verkar fallera när det kommer till... ...halvvägs in där. Och vi borde försöka skita i det helt enkelt och faktiskt pull it together, men... Jag är inte helt säker på att det är bra, därför att just nu så kommer det här laget också påverkas lite av det faktum att vi helt enkelt inte vinner. Så. Okej, välkommen till följaren Moistmeister. Då får vi se om min lilla alertbox säger till. Den har buggat lite på senare tiden, så jag hoppas faktiskt den säger till. Jag har saknat dess små... Där hade vi den!
Som sagt, jag har haft lite halvdant med den, så det är, jag är glad över att se att den sätter igång. Den har varit lite halvkonstig, är väl rätt ord. Beaker on ping. Han får en gåva med. Så hänger jag på sledge där. One in white stairs. Så hoppar vi därifrån. Så att vi inte dör i trappan. Med en... Jag drar mot Fermites. Smoke is down. Jagger is down. Tossing EMP grenade. En ovanför oss. You must recover the diffuser. Det här var bara dumt av mig. Fullständigt korkat beslut. Jag hade hoppats på att jag skulle komma undan med det, men tydligen inte. Fermite dock is inside the room in front. Ah. Fan. Behind. Fuck. Ah, ja, det går inte att säga att jag inte gör mitt i alla fall. Där lyckades jag faktiskt komma undan med en hel del. Synnerligen olyckat beslut. Har faktiskt inte ens några ursäkter för om jag får säga det så. Cade skulle för sig kunna vara ett intressant val här. Försöka spela av hatches på det viset. Eller för sig, vi kan inte... jag kom precis på, vi kan inte... eftersom vi är på översta våningen där absolut inte klarar av att reinforcea våra hatches, så hade Cade varit fullständigt misslyckat. Så jag tror att jag faktiskt lyckades komma undan där. Dessutom har Maestro en helt jävla OP kulspruta, så there's that. Ja, vi sätter en här. I händelse. Sen så placerar vi oss helt enkelt i frysen. Eftersom frysen kommer vara mer eller mindre den absolut plats där det kommer vara mest reinforcements. Ah, nu hamnar vi i samma sikt som förut där med att... Så. Nu springer vi in i frysen och håller oss där innan fienden får försöka skjuta oss genom taket. Legion håller oss sällskap, det är bra. They're at the windowsill. They have launched drones through the roof. Op 4 has located a bomb. Jag skulle för sig rekommendera oss att inte försöka pika med fienden där nu. Även fast det faktiskt verkade gå hyfsat för Legion, men jag vet inte om Legion... Nej, Legion plockade sin kill någon annanstans. Det verkar som Doc svarar aggressivt intressant också.
bra. Legion tar beslutet att öppna upp där. Jag stödjer det. Okej, de gingar. Fan. Ging inside on A. I know. Friendly, last operator standing. Fan. Det där gick inte som jag hade räknat med. Dock snyggt spel av Ging som faktiskt gjorde exakt det som en Ging ska göra. 1-1. Vigil kan hålla det här. Det finns inte så mycket kameror kvar bara. On ping, Blackbeard. Tjugo sekunder behöver han överleva. 15 seconds left. Well done. Four eliminated. Mission successful. Thanks. Det var nästan omöjligt läge för Blackbeard där. Bra spel av Vigil. Får vi se om vi lyckas ta igen det. Vad tycker du om att danskarna kom in för oss i spelet? Alltså, det kom ju bara in en dansk. När det kommer in svenska operatörer, då kommer det in två svenska operatörer. Men hittills släpper de bara in en dansk. Så det är det vi får tänka på när vi diskuterar frågan. Monty maybe since they're going kitchen. Alltså fan, jag kör Ging. Jag säger inte att jag utgår ifrån att de kommer vara på ett lite mer Ging-vänlig plats, men det är troligt. Yep. Breach, bang and clear. Jag hade kunnat köra fuse också, men då hade jag varit tvungen att vara på en våning över och det har jag ingen lust med. Alltså, det är det som är problemet. Jag behöver inte nödvändigtvis klara detta. Mitt lag och jag behöver klara detta. Siege är ett lagspel. Så det handlar inte bara om vad jag gör. Det handlar om vad mina lagkamrater gör. Det är intressant också att se hur många det är som springer omkring med invitational skinnet. Är det verkligen så många som sålde sitt, eller? Maestro, evil eyes. Cover the diffuser. Smoke is in the main kitchen. Behind the counter bar, sorry. Ah. Värst av allt var att jag tänkte att eftersom... Stackars honom. Det är han igen. Och Echo är sista man kvar. Det intressanta är att Echo bör nu täcka diffusen. Echo är en idiot. Om Echo kör offensivt nu så är Echo en fullständig jävla idiot. För det behöver han inte. Han
vad Echo behöver göra är att hålla koll på diffusen och hålla koll på två angles. Jag väljer att inte titta på Sentinels scores av East. Alltså om jag tittar på hans score, då kommer jag väl bara... Nice try, mate. Alltså jag kan inte säga så mycket mer om matchen än att den gick ungefär som vårt lag förtjänade. Vi får helt enkelt hoppa in igen. Se till att det blir lite andra bullar. Vi kom tvåa i alla fall med 4 kills. Jag kan inte vara besviken på det. Vi förlorade 71 poäng. Så vi hittar en ny match i princip pronto. Det finns ingen poäng med att vänta. Så vi kan se till också kollekta lite av våra... Okej, bank. Och vi börjar som försvarare med en gång. Egentligen så spelar det inte någon större roll om jag tar igen det eller inte. Därför att poängen är att jag behöver... I brist på bättre ord, lära mig och spela sid under längre perioder. Jag behöver kunna fortsätta även då det går dåligt. Idag är jag väldigt dålig på att fortsätta när det går dåligt. Om jag har förlorat 2 matcher, men då tänker jag, fan, det kommer inte ändra på sig. Men samtidigt så är det så att det är lätt att spela när det går bra. Men jag måste faktiskt, jag har alltid sagt att jag föredrar att förlora en 4-5 match istället för att vinna 4-0. Därför att om man vet att det är jämna matcher i alla fall, ja men då finns det inte så mycket mer om saker att säga. Pick up the armor or shoot you in the face. Herregud, de förstår inte ett skämt. Dessutom om de plockar upp min armor, då överlever de att jag skjuter dem i facet. Så det känns som att det borde vara uppmuntrande för dem. Men tydligen så finns det humorfri personer. Vi kommer att hänga här borta vid pengarna. Därför att om vi bara står här vid pengarna tillräckligt länge, då kommer de hamna på vårt konto. Och då kanske jag kommer åka till Six Invitational nästa år, vilket jag inte kunde det här året, därför att min ekonomi är fullständigt jävla skit. Och det är lite synd. Min Thatcher cosplay behöver lite mera events att gå på. Det är lite surt att tänka sig att jag kanske måste vänta tills nästa år innan jag faktiskt kan använda den i en setting där alla kommer att uppskatta den. Och se, ingen Mira, men... Har man ingen mirror får man skapa sina egna små hål. Det sagt, jag är fullständigt övertygad om att kolven på en MP5 inte kan slå sönder en vägg. I alla fall inte skelettkolven. Och det säger jag efter att ha skjutit med en MP5. Så... Var fan kommer de ifrån då? Kommer de från garaget? Kommer de från uppifrån? Det är en minut och vi har inte sett ett spår av fienden. Okej, okay, så de kör lite hatchplay hittills. Det är ändå jäkligt konstigt. Vi borde ha sett någon del av dem hittills.
Såvida de inte går helt på båda hatches. Eller så är det så att vår Frost och den andra Roman där uppe helt enkelt är så jäkla bra så att det inte finns något utrymme för fienden att göra någonting annat. Så, vi tappade Jäger där uppe också. Frost var smart nog att hoppa ner. Men fienden på stairs antagligen. Med 40 sekunder kvar så har våra roamers gjort exakt det en bra roamer ska göra. Det vill säga köpa oss tid. One stairs. Vi håller vinkeln. Och litar helt på att vårt lag täcker upp resten. Server. Down to 15 seconds. Op 4 has located a bomb. Här kommer de. Stop standing. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Ying ser inte glad ut över det där. Alltså, det värsta var att de visste antagligen vart de skulle någonstans. Thermite var först in, vilket var deras första misstag. Jo, som sagt. Go on open space, guys. I need the Thatcher. Thatcher reporting for duty, sir. Thank you. And I need many guys pushing server and many guys pushing garage, please. And I open the hatch on open space and let's go plant. Classical attack. Jag tycker om folk som efterfrågar Thatcher. Därför att Thatcher kan verkligen vara en av de starkare operatörerna när det kommer till att bara få saker gjorda och störa ut alla fiendens defensiva planer. Men samtidigt är det så att det finns lite för många lag. Ella, Maestro, Lesion, Jäger, Mira. Your drone has found a bomb. Hello. Men samtidigt finns det många lag som tycker att han inte är värd någonting. Och det är oftast de lagen som brukar fokusera på att skjuta. Jag fick intrycket av att jag skulle hänga på Hibana. Så. Han körde pre-fire, men vi har Montagna. Jag har aldrig lyckats lära mig uttala det namnet. No guys on server. I check blue stairs and I'm going on open space after. Thatcher, go on open space and warning me, please. Could you repeat that, please? Elamain, now tell us. Warning, Ying. On the door, Ying. On the door. We have an alibi fella there. It's what the fuck? I know, it's... Go plant, I have smoke, okay? Roger. Keeping cover. Protect too. Planning. Bra teamwork here. Back. Back on the stairs. Hello. Operator standing. Ella is kvar. Op 4 eliminated. Friendly mission. Det där kallar jag teamwork. Det där var verkligen teamwork. Let's play Montagna. Seriöst, det där breachen var bara underbar. Alltså jag skulle inte ens kalla Jäger hard counter, därför att Jägers device behöver vara utanför rummet för att kunna verka. Och
Och så länge Jäger är inne i rummet. Someone can take castle? I'll take castle. Thank. Om en person har minsta jävla idé om vad de gör, så har jag inga problem med att byta operatör för att matcha det. Förutom en sak i det här fallet, och det är att vi har ingen mute. Har de en fuse så är castle inte rätt val. Secure the area, keep the bombs protected. Min tanke är ju då att försöka blockera av så att de inte kan glassa oss. Det vill säga stå på andra sidan och bara skjuta järnet med glass. Did you have any specific in mind or should I just block off so glass can't shoot us? Twitch drone destroyed. 5 seconds and counting. Op 4 is located a bomb. Get ready to okay, we set the near anti-glass devices helt enkelt. Saken är den att glass behöver slösas jäkla mycket ammunition på det där. För att sätta castle barricades på fönstren här, det är bara inte värt det. Gör man det, då inbjuder man antingen bara till att någon sledgear sönder dem, breachar sönder dem, eller sätter fuse på dem, utan att du kan kontra det. Men sätter man ner castle barricades på det här viset, då kan fienden inte stå på andra sidan och snipra. Vilket är faktiskt en väldigt fin castle play när det kommer till det här stället. Fungerar givetvis. Both shock drones have been destroyed. Sen så har ju också castle också en fin HK, så det är faktiskt en av de intressanta ändringarna jag skulle vilja göra med Firmite. Den enda ändringen jag skulle vilja göra med Firmites operatör, det är eller för sig, jag skulle vilja göra två. Jag skulle vilja ha tillbaka hans breaching charges. Inte hans handgranater. Många skulle vilja ha tillbaka hans handgranater, men det vill inte jag. Jag vill ha kvar hans breaching charges. Så att han kan breacha flexibelt. They breached the office, they breached the office. Jag var ensam kvar, fanns inte så mycket att göra där. Förhoppningsvis bestämmer sig de för att helt enkelt springa runt och gå på offensiven den vägen. De täckte också upp lite för mycket där för att jag skulle kunna kontra den playen. Det var inte dumt gjort av dem dock. Roof skylight. De kan i och för sig planta, men de kan inte täcka upp skylighten där. Cavera skulle jag väldigt gärna vilja veta vad Cavera håller på med, men det kan vara så att Cavera känner att hon inte kan verka på grund av att de just är i skylighten. If you can hear me, Doc. Varför plantar de inte? 10 seconds left. Alltså på riktigt, de borde ha plantat. On site, meeting. Nice try. Jag undrar fortfarande varför de inte plantade. De hade all tid i världen att planta där, så jag är bara förvånad, men tydligen inte.
locate a bomb. Vi hoppar in. Intressant nog verkar de också köra castle här. Vi får se om de är smarta nog att köra castle på samma sätt jag gjorde. Eller om de får för sig att de behöver ta det på fönstren. Om de tar det på fönstren då ligger vi bra till. Därför att det är enkelt att hantera. Så då har vi gömt vår drönare också. The diffuser is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Problemet är nu att de kan hänga vid fönstren utan att vi kan göra så mycket åt det. Drone ready. Hoppar upp. Samtidigt. Och det där är vad man kallar den perfekta Thatcher-granaten. Nu slänger vi en till och visar dem hur man ska spela Thatcher. Så där, vi fick ju för sig ingenting förstört den vändan, men herregud. Så, vi sätter spräng. Spräng kommer! Mirror on ping. Mirror window. Legion main. Got a rep planting. Vi pushar. Ah, fan också. Mira Pepper. Jag hade hoppats på att Legion skulle vara inne i rummet tillsammans med Mira. Och i sådana fall hade min manöver med att spränga nästa jävel fungerat bra. We have a drone on diffuser. Don't push, don't push, don't push, don't push, don't push. We have a drone on diffuser. Just wait, just wait, just wait. Diffusing? Go now, go, go! Diffusing? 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 Defusing, defusing. Well done. Op 4 eliminated. Oh wow, that was close. Var jäkligt nära, men det funkade. Ja, jag skulle säga att jag är Thatcher main, men jag skulle snarare säga att jag har fyra olika mains. Och det är Fermite, Thatcher, Rook och Mute. Så jag har inte en main per sida, utan jag har faktiskt två. Executive Office, ja men då kan vi köra Castle igen. Överväger fri om vi inte ska köra Castles Hagel. Och Bulletproof Camera, liksom bara för att spicea upp det hela lite. Se till att... Oh, forget. I'm gonna set up the stuff as earlier to defend against snipers. That means Vigil, please move. Be advised, a bomb location has been compromised. Vigil. Tack så mycket. Så armor panel är nere. Ja, det där hade någon redan skjutit sönder. Samma med den hatchen.
Bra, då är det fixat. Vi sätter faktiskt en bulletproof kamera här. Så vi har den. Fan vet om de försöker se på samma strategi som förra vändan eller om de försöker se på någonting nytt. Jag tror att de kommer försöka hålla skylighten dock. Det tror jag faktiskt. Det tror jag på riktigt. Å andra sidan, vi håller på att rensa ut dem with a vengeance. Framförallt då en av de fienderna har disconnectat. Det kan vara så att han såg the writing on the walls. What the fuck? Two guys here. Ah, fan också. See if you can lure them in a bit. Reloading. Oh, they know I'm here now. Push guys, don't push. Please don't push. Okay, one nice. Trap, one trap. Last operator standing. Okay, enemy. Thanks. GG. Well done. One pay. Kanske inte min bästa match, men jag kände i alla fall att jag bidrog med någonting. Vi fortsätter. Tredje plats med en kill. Keep playing as team. Nästan hela motståndarlaget. Motståndarlaget hade en platinum, intressant nog. Jag väljer i alla fall keep playing på den här punkten. Vi fick ett alfa-pack, men ingen lagkamrat stannade för att spela med oss, så vi fortsätter helt enkelt. Match nummer 3. Den här jävla kartan. Och med de orden menar jag faktiskt för en gång skulle inte. Inte Coastline. Även fast Coastline verkligen kan skapa just det uttrycket i mina arga ögon. Eller ja. Jag var nära på att citera Fredrik Reinfeldt där. Det var bara det att jag har inte råga ögon. Men i övrigt så är drogögon mitt i ansiktet på tok för roligt för att inte citera varje dag. Rätt fin year one lineup här med bara Capitao och Buck som nya operatörer. Eftersom jag spelat sedan 2015 så är det svårt för mig att inte känna av att vissa operatörer fortfarande är nya. Det finns, det fanns en, inte riktigt en playlist, men en, fan vad vi förlorade dödan fort där alltså. En mer eller mindre mod, som där man upptäckte att man fortfarande kunde spela release-versionen av Siege in all its glory. Jag prövade aldrig den. Tyckte att jag hade fått nog av det när Siege släpptes. Men en del av mig skulle faktiskt vara lite fascinerad av ett så officiellt spelläge på det viset. Det är bara det att ingen skulle tycka om det. Därför att Siege vid launch var inte världens bästa spel.
Och det känner jag att jag faktiskt kan säga rakt av. Det sagt så har Siege utvecklats enormt väl tack vare de olika operatörerna. Och fick vi någonsin reda på vad det helvete månen var? Reloading! Cover me! Japp, den är på andra våningen. Vi repellerar. Och har världens jävla otur i att Rook bestämmer sig och kör världens jävla tursammaste runout. Det är lite intressant för Rook måste varit där utanför med 2 sekunder, men jag fick inte riktigt... Vet du fan om jag fick en notis om att han... Vad där? Ah, ja, det spelar mindre roll. Ash lever fortfarande. Jag är faktiskt lite impad över att det vågade springas ut där på just det viset. En op 4 kvar. Oh, C4 på väg. Hold on. Jag hoppas inte det här blir ännu en gång då jag har blivit mer eller mindre carried av mitt lag. Jag vill inte, jag tycker inte om den sortens spel. Jag tror jag kör mute den här vändan faktiskt. Ja, då kan jag förstå att du... Alltså, du har i sådana fall aldrig upplevt den gången då Siege faktiskt var relativt långsamt. För det fanns faktiskt en tid då... Då Siege var ett väldigt... Alltså, lite långsamt spel. Eller i alla fall långsammare. Och framförallt så var det då ett spel där... Operatörerna anmodades gå mer i grupp istället för att anfalla snabbt från olika håll som de gör idag. Alltså problemet med den sortens spelstilar var ju att för det första var spelen alltid väldigt långsamma, vilket gjorde att nästan allting blev defender favored. Det vill säga, det lönade sig nästan alltid att bara sitta och hålla en vinkel. Samtidigt som duktiga roamers kunde göra enorm skada genom att anfallarna var tvungna att ta sin tid. Men det... Anfallarna hade samtidigt inte liksom samma... Och det är svårt att förklara, det var liksom 3 år sedan och jag har hängt med Siege sedan... Under hela dess utveckling, så även de fåtal perioder då jag inte spelat det aktivt, så har jag ändå varit noga med att faktiskt hålla koll på vad liksom Siege... vilka utvecklingar och allting sånt som har skett i spelet. Och det... The Breaching the Door on Pink. Nej, men det absolut enda sättet du hade till exempel att... få en defender att flytta på sig i... Jag fick honom trots att jag var flashad! Fick nästa!
spotted. I got this. Seriously? You have disabled the bomb diffuser. Good work. Mission successful. Det var bara surt när de någon annan tyckte att de skulle få credit för defusingen. Det där måste varit avsiktligt alltså. Men snygg runda rent generellt. Får se vad ska vi räkna upp. En shotgun kill medan jag var fullständigt flashad. En riktigt snygg C4, en run out och sen nästan disable. Förutom att jag blev skjuten då jag försökte defusa. Okej, andra våningen. Jag känner mig positiv. Your drone has found a bomb. Okej, de befinner sig där. Min nya mus som jag klagade på hela jäkla gårdagen känns helt plötsligt mer okej. Alltså, jag har kört en femgreppsmus, tror jag den kallas. Som har stöd för hela handen. Och att försöka vänja sig vid en mindre mus nu har varit lite problematiskt. Egentligen tänkte jag inte byta. Utan jag tänkte behålla min Siege-mus som dekorativ enbart. Sen så kollade jag upp exakt hur gammal min nuvarande Q-pad-mus var egentligen. Det var deprimerande. På riktigt. Patcher, please come to me. Fast. On my way. Done. Sätt en spräng. On the way. Evil eye disabled. Jag hoppas... jag tror jag ser var... Evil eye up there. On ping. Mute is in the corridor, very low HP. The diffuser is no longer in your possession. Han fortsatte skjuta genom väggen. Jag skulle vilja veta vilken jävla liga jag spelar med här, därför att det här känns... fan också. Det här känns långt. Trevligt att du hoppar in, Penguin. Vi befinner oss i en aningen positiv match. Hoppningsvis så fortsätter den mer som den började än vad den senaste vändan var. Du. Nej, men... om det går hälften så bra som förra vändan med Mute så är jag inte ett dugg orolig för den här matchen. Secure the area. Keep the bombs protected. Okej. Tack, Rook.
Jag ska bara skicka er en sak faktiskt. Om ni vill veta hur min nya mus ser ut så har ni en länk där. Den ser riktigt jäkla nice ut när den är upplyst, vilket ni kanske kan tänka. Den lyser nämligen i Invitationals färger, en liten gåva från Ubisoft Nordic, vilket jag är väldigt tacksam för faktiskt. Okej. Vi kan i och för sig inte reinforca alla här, men jag tänker reinforca några av dem. Och sen så sätter vi jammen i mitten så att den åtminstone skyddas på det viset. Så. Håller han på att barrikadera mellan bomberna? Just det, borde han inte göra, men aja. Fienden! Vi får se om de har plockat med sig en glass den här gången. Jag tyckte i alla fall att det var aningen klokt att ha lite täckande eld i alla fall. Vad fan då? Jag ville inte byta vapen där. Jag vet inte. Ja. They got a glass outside. Watch out. Där är de. Kan ha någon som pushar trappan. Vi får vara väldigt tysta nu. Fascinerande. Där fick vi dem. Two down with carrier. If you remain in this zone, you will be detected by nice work, people. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. I thought he had no ammo for his rifle. Jag tycker verkligen om att den där runouten lönade sig. Ah, tydligen är jag so lucky! Mer fatshort, folket. Vi kör dock L85. Alltså, jag cosplayar Thatcher. Jag har byggt Thatchers HK33. För jag hade en HK33. Så jag byggde den. Gjorde alla Thatchers ändringar. Och helt plötsligt så kom jag till realiseringen att ja, men L85 är faktiskt lite bättre. Den är lite mer stabilare. Den har sina fördelar. Jag lite sur över den saken, för att jag vill att HK33 ska vara det bättre vapnet. Det är Häcklen Koch och jag är jäkligt förtjust i Häcklen Koch. Off we go. Okej, de är på samma ställe. Bra att veta. Jag vet inte om de uppfattade att jag gömde min drönare där. Inte världens bästa plats att gömma en drönare på, men herregud, vi leder fan scorelistan. Hur det hände har inte jag någon aning om. Men i en match där jag är övertygad om att jag ligger bortom min skill gap, så känns det jäkligt konstigt att helt plötsligt bara leda
leda poängligan. Inte för att jag tror att det kommer fortsätta vara så. Men man vet aldrig. Uh-oh, fan. Bomb has been located. Signal disruptor destroyed. Reloading. Nu skyddas vi av... There's a shield in the corner about where the hatch in the room used to be. I'm in. Enemy detected outside. Visserligen en snygg run out, men högst otillräcklig. He's gone. Thank you. Han bara börjar klia helt plötsligt, bara för att irritera skiten ur mig. Har någon av oss varit några rökgranater möjligtvis? Jag hopp... Planning! Keep me covered! They know I'm here. Good work. Ah, jag fick inte topp. Men 6 kills. Bäst på banan. Helt jäkla konstigt. Ah, det verkar som fienden kan ha haft en toxic player hos sig. Alltså, jag skulle aldrig googlat Dokkaebi. Jag skulle aldrig vågat googla den saken. Helvete vad jag aldrig skulle vågat googla det ordet. Jag vet inte riktigt om vi ska... Jag tycker vi... Tycker keep playing as a team och så kör vi en match till. Och hoppas på det bästa. Vi fick inte ett alfapack och vi kommer inte plocka med oss några fler spelare. Men vi kör en match till. En match till orkar jag lugnt med just nu. Så vi kör på det. Under tiden ska vi öppna det alfapack vi fick och se vad för skräp vi har blivit påfrackade. Vi fick disassociate skin, common weapon skin för Buck och Frost. Vilket snarare ser ut som det hör hemma i Wildlands, men knappt det. Jag ska faktiskt slå över så att ni får... Här har ni det skinnet jag fick. Jag tycker inte riktigt att... Ah, ja. Åh! Café igen! Mys. Vi sätter väl Park Alley. Åh, herregud. Kev Traps tycker jag ska shut the fuck up och han är tydligen på mitt lag. Bra början där! Bra början! Snälla, låt mig inte ångra att jag bestämde mig för att hoppa in i en match till. Jag orkar inte med en toxic idiot. Så, matchen har inte ens börjat och han får en report för toxic behavior. Det är... Jag har gjort ett stort misstag. Även om vi vinner den här matchen så kommer den bara att sätta mig på dåligt humör. Det var att när jag förklarade förut om hur Siege var vid launch, fanns det en sak jag glömde ta in. Och det var att communityt var mycket mer dedikerat och mycket mindre. Och alla var fruktansvärt hjälpsamma. Hade man en ny spelare i sitt lag, men då förklarade man saker och ting. Alltså toxic spelare
var oerhört ovanliga. Det var att de spelade inte Siege. De spelade andra spel. Och jag sa, det är nog den aspekten jag saknar mest. Japp, de spawnfickar. Problemet är bara det att vi låter just nu också spawn... Picken göra precis det den är avsedd att göra, nämligen kosta oss tid. Alltså en bra spawnpick kostar oss visserligen en operatör eller två. Som i det här fallet. Men... en riktigt bra spawnpick ser till att vi håller oss borta. Jag springer inte iväg med diffuser nu. Nej, det gör jag inte. Bra. Det jämnade ut sig. Vi fick Doc. Det är intressant att se att Doc har ökat lite i prominence. You have dropped the diffuser. Jag såg den jäveln, men jag trodde, jag fick av någon anledning för mig att det var en av våra, så jag sköt inte. Vilket är jäkligt frustrerande om jag får säga det själv. Jag menar, jag borde ha inklipit där och det gjorde jag inte. Där fick Cavera smaka på något. Där fick Hans. Friendly, last operator standing. Vi fick åtminstone två av dem. Det hade ju varit det hade varit jättekul om jag hade stått på taket och de hade alla hoppat ut. Det hade varit jättekul. Coming inside B. Jag är faktiskt förvånad över hur många av dem som faktiskt sprang ut. To your left. Just a fuse, I can ping you if someone runs in. Yeah. Ooh. We have been eliminated. Suit. De måste ha haft ögon på det där. Jag kör väl med mute då. Jag har klarat mig hyfsat bra med mute hittills så. Off we go. Secure the bombs. Okay. Set up little reinforcements here. Mute. Connect the mute. Yeah. Sure. Which one did you want? Op 4 located a bomb. Protected. Connector. A connector. Ready. Op 4 has located a bomb. Jag fattar fortfarande inte vad det är han vill ha. Om han vill ha en jammer eller om han vill ha en... Alltså jag har inga reinforcements kvar så ska de... Våra peaks lyckades i alla fall. Delvis. Hepp, han förstörde min. Vi verkar klara oss hyfsat på defense i alla fall.
They're running side, they're on the site. Återigen, dumt misstag där jag förväntade mig att de inte skulle vara där. Hade jag bara insett att det faktiskt var Jackal som var där, så hade jag plockat honom. Men dumt misstag som sagt. Och ett som var mitt fel, så jag tänker inte bemöda mig mer och säga mer på den punkten. Men det är lite surt att veta att hade jag bara haft hagelgeväret och lite snabbare reflex så hade jag vunnit den där fighten. Fin rysk folkmusik vi har. Helping. Nej, jag brukar faktiskt inte spela på TTS. Eller jag gjorde det en gång i tiden, men... Intressant nog, jag vet inte varför jag har slutat göra det. Men i det här fallet så... är det mest bara så att, nej men jag... spelar hellre ranked och arbetar på min rank än prövar nya saker som ändå kommer komma ut när de är fixade. Jag har liksom inte samma ork att sitta med saker som inte är helt balanserade ännu. En gång i tiden så var jag jätteglad över betor och fan och hans moster. Men nu så är det ofta så att, nej, jag väntar hellre. Det finns ett undantag. Och det är anno 1800. Anno 1800-betan var beroendeframkallande. Det jävla spelet kommer jag köpa rakt av. Alltså, jag vet inte ens varför jag inte redan förbokat det. Men anno 1800 visade sig vara... i princip Caesar 3 för min själ. Så, nu får vi antagligen råka ut för att fienden bestämmer sig för att köra ytterligare. Jag överväger om jag inte ska köra Hibana istället faktiskt. Jag kör Hibana. Jag kan inte riktigt motivera anledningen, men... vi får helt enkelt ta en titt. Men som sagt, det här kommer bli sista matchen för idag oavsett så. Vad jag ska göra efteråt vet du fan, men... drone has located a bomb. Okej, de är i alla fall på ett ställe där Hibana kommer vara betydligt mer användbar än Fermite i alla fall. Hade jag valt Fermite och bara varit rakt av. Tachanka Spawn Peak. Tachanka Spawn Peak, ja. Sånt händer. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Så, vi lyckades ta oss upp utan att dö, vilket får anses vara fördelaktigt. Inte nödvändigt att klaga över spawn picks direkt. Lord Chanka finns utanför. Så, nedskjuten kamera.
Alltså helst av allt vill jag faktiskt placera mig någonstans nära badrummet. Och se om jag kommer undan med att köra en... vad fan, vi kör en... No pain, no gain. Words to die by. Jägaren var precis där inne och visste exakt vad jag höll på med. Kunde inte liksom ha missat det. Jäger is in the main hall. Calling the torch. Det värsta är, hade jag vetat att Jäger var där så hade jag kanske sprängt upp några luckor på det sätt som Maverick gör just nu. Men just nu har de, vadå, 20 sekunder på sig att vinna matchen. Ja, alltså, jämförelsen med Tropico 6 är inte så off, utan det är ju en city builder med politiska element. Och jag tycker faktiskt rätt bra om det. Det jag tycker bäst om det dock, det är liknelsen med Caesar 3. Vilket är ett spel från 90-talet som jag har spelat ofantliga mängder av. Och eftersom det fanns de här jämförelserna med Caesar 3 så kände jag att, alltså, jag har prövat tidigare Anno-spel. Jag har prövat framförallt de Anno-spel som befinner sig, som utspelar sig i framtiden. De är skittråkiga. Alltså herregud, jag klarade mig knappt igenom ens en halvtimme av dem. Därför att det kändes inte organiskt på samma sätt. Liksom, i Anno 1800, då känns det verkligen som att varorna på riktigt produceras. Det är en svår grej att förklara, men Stronghold hade precis samma fördelar. Vilket gjorde att Stronghold också gjorde det sinnessjukt tillfredsställande att göra en så simpel grej som att baka bröd eller rekrytera bågskyttar. Därför att du behövde trä, du behövde någon som smed bågarna, liksom allt det där behövde du. Vilket gjorde att för saker som du i andra spel kan behöva jäkligt mycket, mycket för. Så helt plötsligt så behöver du 4-5 grejer bara för att göra lite sprit. Sen så är det också så att i Anno så har olika befolkningsgrupper också olika krav. Det är mer definierat än i andra motsvarande spel. Ja, då har vi kontrollbuggen igen. Fan också. Ah, tydligen verkar kontrollbuggen lösa sig av att man byter vapen. Det är bra att veta. They're in the main hall. Kanske ska snacka mindre om Anno och mer om hur... Det där var bara surt. Jag såg honom inte ens. Ah. Så var han där borta. Betydligt längre bort än vad jag hade väntat mig. Mina signal disruptors gör i alla fall sitt arbete, så alltid något. Blackbeard on ping. Friendly last operator standing. Kom igen. Located the disruptor. Destroy it.
Vi får hoppas att Ash inte springer in igen, eller var är Ash? Well done. Fan, vet du vad som hände med Ash? Det går en injure på Ash, eller vad fan hände liksom? Jag har ingen aning. Ah, ja. Jag är ju lite frestad av att välja... Lion eller Twitch den här gången faktiskt. Varför borde... Är det för sig? Vi kan köra Blackbeard. Vi kör Blackbeard med SR25-an. Jag vill nämligen, för att kunna kontra deras peaking, ha ett plickskyttegevär. Alltså, jag är inte helt säker på att jag tycker om att alla kartor helt plötsligt ska få en rework. Därför att jag tror att likt Counter-Strike, och det... Counter-Strike är inte ett spel jag tycker sådär jättebra om, var kanske det läggas. Så bör det egentligen finnas kartor som kan vara lite one-sided, om kartans design eller skärm motiverar det. Sen så tycker jag om sånt som Coastline. Coastline som är en fullständigt jättebalanserad karta och har... Vadå? Fuck. Jag har egentligen inget alls emot att en karta kan vara lite balanserad. Och framförallt så tycker jag att man borde inte nödvändigtvis ta bort de gamla kartorna bara för att man upptäcker att de inte funkar på det sätt man hade tänkt sig. För jag, gamla Hereford till exempel, det var en av de första kartorna jag spelade Siege på. Open window on ping. Nej. Open window on second pick. Här gör de verkligen vad spawn pick is all about. Se till att kosta oss tid. Tid och ammunition i mitt fall. Eftersom jag försöker ju att pricka fienden. Så jag är dessutom betydligt långsammare än vad... Blackbeard above. Blackbeard above you. You fucking idiot. If you speak properly, I might be able to hear you. Above. What is so hard and above? You literally say a buff. Jag tål inte folk som är otrevliga. Normalt sett så skulle jag bara säga okej, fine. Men när det kommer till att han dessutom har sina mikrofoninställningar för lågt och det är svårt att höra vad han säger. Då får jag faktiskt förlora humöret lite om vi säger så. En sak som är lite intressant är hur ranked faktiskt fortfarande tillåter både hostage och secure area i sin playlist. Jag skulle faktiskt bli jag är faktiskt förvånad över att de inte har ändrat på det så att man bara spelar bomb. Det är i alla fall vad jag hörde. V
Vi kör väl igen då. Förhoppningsvis lyckas vi jämna ut det hela på defensen. Okej, okay, så nu befinner vi oss här, vilket helt ärligt inte är en av... Det är inte direkt Mutes bästa plats det här. Våra reinforcements här så att de inte bara kan vandra in i kylen. Faktum är att jag har sett lag som har helt negligerat frysen här, varpå någon tjomme bara helt plötsligt bara vandrat rakt in. Shock drone destroyed. It was heading for the fridge. Vi sätter ner en jammer där. Och sista jammen här. Okej, vi har glass. Glass med rök antagligen. Hur länge överlever vi det här då? Glass is down. One friendly operator remaining. Fan, jag tror inte vi kommer ta det här. Det är faktiskt lite underhållande att... All friendlies were eliminated. Mission failure. Så, jag tänker bara göra det där. It's AV. Ah, vi har redan rapporterat honom. ECNRP har vi redan rapporterat också. Nej, det får faktiskt ta och räcka så. Vi får se hur vår MMR påverkades. Men ja, vi hoppade ner igen. Så 2 vinster, 2 förluster. Det får räcka så helt enkelt. Japp. Du får ha stort tack för sällskapet. Det var jäkligt kul att ha sällskap. Ha någon att sitta och snacka med också. Men jag tror det blir att hoppa in i ett flygplan för min del resten av kvällen. Så jag önskar dig lycka till i dina matcher.